Hyenor, de saknar helt värde. De är inte mycket att ha. Men jag vill bli kung. Jag begär det. Och de ger mig den hjälp jag vill ha. Jag vet att ni saknar förmåga att förstå allra enklaste sak. Men trots att ni är mest en plåga, ska jag delge något i min smak. Ni har inte erfarenheten och inget begrepp hur man gör. En kunglig entré, och jag vet en som ni nog snart bör buga er för. Var beredd, här är chansen för livet. Var beredd på en stor sensation. En tid fylld av ära, den är ganska nära. Och vad ska vi göra? Nu ska ni få höra vad mästaren tänker. Belöning jag skänker, ja åtminstone lite berömd. Ett geni som har oanat rätt. Var beredd. Ja, var beredd! Vi är beredda. På vadå? Att kungen ska dö. Va, är jag sjuk? Snart är han döden som Simba också. Vad är det? Vem behöver någon kung? Ingen kung! La. Idioter! Det kommer en kung. Men du sa ju... Jag blir en kung! Följ med mig! Och ni ska aldrig behöva vara hungriga mer! Ja! Kör till! Bara som tack för senast. Och ni uppdrag som ni klarar bäst. Då kan ni ta hem första priset. Alla lidet minsta vinst som jag ger. För utan min kraft och min vishet är det tämligen ute med. Var beredd på en kupp ojämförlig. Var beredd på ett brott till perfekt. Han planerat och väl regisserat. En nolla regerat. Den tid som passerat. Men snart är den över. Den kung ni behöver ska hyllas och visas respekt. Jag står högst och så vill jag bli sedd.